Riks FM. Mina damer och herrar, kära passagerare, välkomna till Siljalainen. Ja, idag så ska vi ha jättemysig sån här kryssning i linen och klockan 18.00 öppnar buffén och sen efter buffé vi går till karaokebaren som befinner sig på Panoramaparen. Och sen 23.00, ja, då kommer Finlands stolthet och även Sveriges stolthet. Markoolio att uppträda på diskot 23.00. Han kanske kommer stage-diva, kanske inte stage-diva, men välkomna. Och sen alla som gillar såna spritsaker och goa grejor, vi har erbjudande på dagens drink som heter Ragnar.